Yes, nu börjar vi närma oss Hällabrottet som det heter. Jag har aldrig varit här förut, så det blir spännande att se. Det är ju väldigt liksom bostadsområde här innan. Så det ska bli spännande att se vad vi kommer in i för område. Ska jag träffa upp grabbarna, Thomas och Ola, kolla läget där. Ska även filma lite med Ljunggren, så det blir coolt. Det blir full rulle idag helt enkelt, och imorgon också, det är 2 dagar, så det är prologer idag och sen så är det huvudrace imorgon då, så att resultaten idag avgör startordning imorgon. Så ni får hänga på. So here they are from Uppsala and tjena, Uppsala. Är det sista finputsen nu? Nu bara putsar vi. Ja, formtoppningen. Ja, nu ska vi på med nummer. Nu ska ni på med nummer. Ja. Eller du. Ja, grymt. Hur känns det då? Känns helt okej. Jag har inte sett så mycket av banan, men det kanske är bra. Kanske är bra. Jag såg lite när jag kom in där, det såg brant ut. Ja, det är brant som satan. Jag såg att det var mörkt när jag kom, men jag kände igen backarna ändå. Ja. Vi kört förra året. Men fan, det är brantare än vad jag mindes ändå. Ja, grymt. Men idag är det prolog, då är det väl mer teknik. Och precis. Så. Har du varit kolla någonting på prologen eller? Nej, ingenting. Nej. Så att, Det är grymt väder har vi. Det var ju lovad regn, men... Ja, det är nice. Det måste regna när det går. Ja. Det regnar på vägen ner, men nu ser det ju jättefint ut. Så. Precis. Det kan vara lite halt över stockar och sånt. Stockarna såg lite blöta ut. Det vi såg. Ja, men det är bra show för kameran. Ja, det är precis. Ja. Det är det som är. Vi bjuder på den då. Ja, grymt. Ja, men det är väl bara att tagga till här nu. Så ladda för prologen. Start 11:40. För dig, eller var det 12 för dig? Ja, 11, bra fråga. 11:40, 12 där någonting. Så att det, Ola någon av tiderna. Ja, vi är olika hit i alla fall. Ja, det kanske är bra då. Ja. Ja, men grymt. Ska vi gå och kolla läget med Ola då? Tjena! Mannen myten. Ja. Eller det är ni väl båda två va? Ja, det är mest så. Mest myt. Mest myt, ja. Du, Thomas känns rätt fokuserad. Ja, men det gör han. Det är bra. Ja. Han behöver det. Ja. Ja, fan. Brukar det vara ett gott tecken eller... Nej, nah, men det är nervös är han. Det är, okay, det är ingen lek. Han är rätt svajig så. Men, precis. Nej då, det blir bra. Vi åker ju olika hit hörde jag att ni pratade om. Men huvudsaken blir att vi kommer så pass nära varandra så vi kan utmana varandra på duell. Så. Just det. Det vem där tror du kommer utmana vem liksom? I fjol fick han utmana mig, men så skämde jag ut med det på duellen. Så att, Stocken va, som vi snackade om. Ja, exakt. Nej, men vi försöker ha samma upplägg att jag är lite före hans. Fan, utmana mig. Ja, grymt. Ja, men det är som sagt fantastiskt väder. Kan vara lite halt på stockarna va? Det kan vara inte helvete halt på stockarna känner jag faktiskt. Det är, de ser ut som de har varit med dem länge. Okej, okay, ja grymt. Ja, är det någonting mer som behöver fixas innan prologen här nu eller allting? Besikta biken tror jag. Besikta biken, ja. Detaljer, men grymt, annars är det grymt. Klart. Ja, fan. Lycka till då. Ja, tack. Huvudtävlingen på söndag är mycket liknande förra året. Okay. Det är bara alltså, kanske 85% är lika. Ja. Så att det känns ändå vettigt. Jag åkte inte huvudtävlingen förra året, men jag var ändå här och kollade så att där har jag lite pejl. Ja. Prologen är uteslutande mest lika, men lite skillnader. Lite lättare tycker jag nog att det ser ut än vad det var förra året. Ja. Så att det blir bra. Det blir grymt, bra som fan. Grymt. Du, Thomas känns han fortfarande så där tokfokuserad. Blir han mer fokuserad eller vad? Nej, men han har gått och noja inför ett specifikt hinder. Att okay. Här kommer han inte klara. Och det hindret är inte med på prologen. Okej. Okay. Yeah.
Går det? Ja, men det går kungligt! Du fastnade första varvet. Ja, men det värsta var att jag hela första biten så bara, jag är så jävla dålig. Jag kan inte emot lyckas. Ja, helt kass. Och så fastnade jag på första hindret. Och det kan jag skita i. Och sen bara rullar resten. Ja, men fan, sen kom det igång. Jag är jättenöjd med hur jag åkte resten. Trots att det var kass här. Ja, det är bara prologen här så. Ja, men jag har ett hit till med. Ja, precis. Var det jobbigt eller? Ja, men man kommer ju upp i puls till ändå hit, liksom. Det är det. Man vill ju bara mysa och ändå försökte jag det. Ja, ja. De svåraste hindren löste jag på ett bra sätt. Ja, men grymt. Det är bra känsla. Ja, fan. Grymt. Jag ska ner och kolla läget med Thomas nu. Han behöver vara nervös efter det där. Tjena. Hej du. Hur är läget? Ja, det är bra. Snart dags för start. Ja, det är det. Jag har ångest. Har du? Ja. Jag vet hur det är det där innan. Det är jobbigt. Man vill bara komma iväg liksom. Mm, man vill ju det. Ja. Det är nackdelen att starta sent. Då har man liksom hunnit titta på massa. Ja. Men hade du startat tidigt så kanske du hade tänkt att fan, nu är vi först ut. Ja, det är så. Då kan man lära sig någonting. Jo, men så är det. Ingenting. Man har nog någon ursäkt för allting. Men... Grymt. Du, Olas puls var... Det var fart i den när han kom i mål. Jag tyckte att den gick bra för den. Ja, jag körde fast första varvet. Han var nervös och sådär. Ja. Eller nervös. Han hade dåligt flyt helt enkelt. Och sen så körde fast vid någon betonghinder. Men sen började det rulla på. Ja. Men jag tror du har chans. Ja, vad skönt. Ja, det är bra. Lycka till. Ja, det är grymt. Med Thomas! Bra jobbat, Thomas! Så blir det lite timma på rutan om man säger så. Samtidigt som jag inte räkna tydligen, men jag kan inte räkna. Okej. Okay. Två var, vad var det, tror du? Är i hinderparken just nu på väg in mot. Ja, det gick bra. Alldeles strax Stefan Gjöberg och en tog målgång i detta. Inga jättemissar. Nej. Det är böket. Ja, det är det. Pulsen bara sticker iväg. Ja, den är fan av mig. Ja, det är det. Den är på topp. Ja. Nu ska ni vara. Ja, exakt. Allt är på topp. Det regnar, men nu är jag klar. Alltså, ja, i tjej, vi ska köra till. Ja, precis. Det är sista hit. Men det kommer du nog placera rätt bra på. Det tog inte annan tid, men... Nej, det gör det. Jag känner sig okej, flöt på i alla fall, så att det är bättre än så här. Bra känsla liksom. Ja, absolut. Ja, men ladda om det tills nästa hit då. Bra kör. Tack så mycket. Vad gör du, Thomas? Vad gör du? Är det dags? Dags för ny sport. Va? Det är dags för ny sport. Ja, det här går kanske fint nu när det är blöd. Kan göra. Det är nog få bra pris på det. Yeah.
Åh, för fan vad jobbigt! Holy mother of Christ! Var det jobbigt? Ja, jobbigt. Det var tydligt.
Han slet på bra där, Thomas, alltså. Slitet var väl rätt ord. Fan vad jobbigt då. Ja. Mycket misstag, mycket det är jävligt dåligt. Mycket bara slit helt enkelt. Ja. Men det är så det är liksom ibland. Och du slet på, du gav inte upp. Nej. Det är alltid något då. Vi tar med oss det då. Ja, precis. Precis. Ja. Nej, men bra jobbat. Bra jobbat. Ja, det känns skönt att det är klart. Ja, det är, blir det utmaningar och grejer? Ja, det vet inte. Jag vill faktiskt inte. Jag måste vara ärlig, men... Ja, vem vet. Vi kanske måste. Okej. Okay. Ja, jag tänkte för mest för innehållet då. Ja, men precis. Det är lite det vi måste där. Ja. Ha något att snacka om sen. Ja, precis, precis. Första omgången. Ola. Men hjälp mig. Det var fantastiskt. Det var fantastiskt roligt. Jävla så roligt. Ja. Nej, det är inte, men vad fan, det är vad det är. Vi kör, det är kul. Ja. Du såg att du har tränat en del marklyft. Jag såg att du lyfte hojen. Stark. Ja, men det här är enda hållet vi ska åt. Ja, det spelar ingen roll vad jag gör, så ska vi framåt. Ja, så nu börjar jag bara ta med mig grejen och går, så gör det. Nej, ja, grymt. Nej, ja, släpp på bra. Ja, skönt spöra, bra, bra jobbat. Ladda tills imorgon då. Ja, om det inte han ska utmana mig och känna en duell då. Vi får se här, Ja, vi får se. Ja, det var bra jobbat. Ja, det är bra. Det kommer inte vara något problem. Vi kommer nog illustrera jobbighetsfaktorn. Och jag kommer vara jobbig. Jag kommer inte ge mig bara för att vi är inte nu, Simon. Men det är då jag vill ha kommentarerna. Men dra åt helvete vad jobbigt. Ja, nej. Det här kommer bli grymt.